Många säger att kameran står i vägen för upplevelsen. Att när man fotograferar någonting samtidigt som man upplever det så upplever man det inte lika starkt. Men jag tycker precis tvärtom. För jag minns fortfarande än idag för 10 år sedan när jag fotograferade på riktigt för första gången. Jag tog med min kamera till en spelning med Mando Diao och när jag stod där och fotograferade så kände jag bara så här: wow, shit vad häftigt det här är. Och sen dess så har kameran öppnat otroligt många dörrar. Jag har varit med om massa upplevelser och från att bara ha fotograferat konserter så fotograferar jag mode, reklam, porträttbilder och skivomslag. Och även om man bara fotograferar privat så tror jag att man kan se världen med nya ögon. Och få sina upplevelser att känna starkare, man minns dem tydligare om man också har fotograferat. Jag heter Emma Svensson. Jag är kanske mer känd som Rockfoto-Emma. Jag har grundat bildbyrån Rockfoto och jag undervisar i fotografi här på Fotografiska. Har gjort det sedan starten och jag tycker det är fantastiskt kul. Älskar att inspirera andra, utbilda och lära ut. Och vad jag inte var beredd på när jag började med det här, det var att jag också skulle bli så inspirerad. Få så mycket tillbaka från alla deltagare. Det har för mig varit helt fantastiskt. Ha ha ha.